Jag vet att produkten av 3940 är 1560. Vad blir då det här? Och Här har man försökt luras lite grann. Så det jag tänkte göra det är att byta ordningen på de här två faktorerna. Så Jag skriver det här som 38 multiplicerat med 39 plus 2 multiplicerat med 39. Så här har jag 38 stycken 39. Sen ska jag addera två stycken 39 till. 38 plus 2 det är lika med 40 stycken 39 som vi har. Och 39 gånger 40 det är detsamma som 40 gånger 39. Så det här alltså är alltså ekvivalent med 40 gånger 39 som är då 1560. Så det här är ju då lika med 1560.